Hej! Nu ska vi förklara lite om ventilation. I din bostad finns det ett ventilationssystem som kallas för FTX. Det står för från och till luft. X står för att det finns värmeåtervinning. Det återvinner överbliven energi och skickar tillbaka den in i bostaden. Om man inte är van vid modern ventilation kan det ta lite tid att vänja sig och förstå hur det fungerar. Låt oss ta en snabb genomgång i grunderna. Det är väldigt viktigt att ventiler är rena och inte ändras om man upplever det som dåligt drag. Allt är inställt och kontrollerat i en OVK som står för obligatorisk ventilationskontroll. Skulle du av misstag råka förändra dina ventiler ska du anmäla det, så kommer det justeras tillbaka. Det är alltid bra att glänta på ett fönster vid matlagning i våra nya täta hus. Viktigt att tänka på är att vintertid vid minusgrader är luften väldigt torr. Det torkar ut byggnaden och allt som finns i byggnaden. Långa perioder av regn och sommartid vid juli och augusti kan det bli väldigt fuktigt i byggnaden. Det gör att delar som krympt nu sväller upp och ibland kan svälla så mycket att lådor i byrån inte går att öppna eller dörrar inte går att stänga utan att det tar i karmen. Det kan ta några dagar av torrare luft för att det ska återgå. Luftfuktare och avfuktare är att rekommendera om man är känslig. Vid torr årstid kan det vara bra att hålla badrumsdörren öppen och hänga tvätt ute i lägenheten. Vid fuktig årstid bör man hålla badrumsdörren stängd och hänga tvätt i våtutrymmet. För fler informationsfilmer besök gärna vår hemsida. Lycka till!